Fantastiskt liv efter denna fina dag som jag hoppas ni har. Och väldigt kul också om jag kan få vara med på ett litet hörn någonstans. Antingen i en eller två hörlurar eller en som ni, ett hörlurspar ni delar på. Jag vet inte hur ni brukar konsumera poddar. Eller bara att jag får veta att ni har det bra och är lyckliga där ute. Det gläder mig väldigt, väldigt mycket. Återigen, stort grattis och ha en fin, fin dag. Skin, skin som den sol du är. Låt hela världen se ditt vackra leende. Jag säger lys, lys som den stjärna du är. Du lyser upp i mörker och jag känner du är med. Hur du rör mig, talar, sättet du ser mig. Tack mitt hjärta för alla stunder du ger mig. Tack mitt hjärta för alla stunder du ger mig. Hey. Yes, I där det kommer att det cricket, a.k.a. Rust Cricket. Jag vill bara skicka en hälsning till Ronja och Tom som gifter sig. Jag hoppas att ni kommer få ha ett liv fullt av kärlek och leva lyckliga tillsammans. Väldigt länge. Som jag brukar säga, att gifta sig handlar inte om att välja en person en dag att dela sitt liv med. Det handlar om att välja en person varje dag, resten av sitt liv. Yes, så med den hälsningen. Så jag hoppas att ni får liv fullt av kärlek, en underbar dag med familj och vänner. Och kom ihåg, skin, skin som den sol du är. Låt hela världen se ditt vackra leende. Jag säger lys, lys som den stjärna du är. Du lyser upp en mörker och jag känner du är med. Hur du hör mig tala, sättet du ser mig. Tack mitt hjärta för alla stunder du ger mig. Tack mitt hjärta för alla stunder du ger mig. Hey. Yes, I, kom ihåg det, Ronja och Tom. Det här är er dag. Blessed love. From Commandant the Cricket, a.k.a. Ross Cricket. Bless. Prinsen försökte då be om förlåtelse, men det var för sent. För hon hade sett att det fanns ingen kärlek i hans hjärta. Och som straff förvandlade hon honom till ett fruktansvärt odjur. Och förtrollade slottet och allt och alla som levde där. Prinsen skämdes över sin ohyggliga skepnad. Och gömde sig bakom slottsmurarna med bara en trollspegel som fönster mot utvärlden. Rosen som han hade fått var verkligen en förtrollad ros. Som skulle blomma ända till hans 21-årsdag. Om han kunde lära sig att älska en annan människa och även vinna det här kärlek innan det sista kronbladet föll skulle förtrollningen brytas. Om inte, så var han dömd att förbli ett odjur i evigtid. Åren gick och prinsen blev allt mer förtvivlad och hade gett upp allt hopp. För vem kunde någonsin lära sig att älska ett odjur? Ja, riktigt så dramatisk är inte historien om hur Ronja och Tom träffades. Men då förvandlade kärleken ett vanligt liv till en saga. Det började med kärlek i första ögonkastet till att leva lyckliga i alla sina dagar. Låt mig nu få presentera herr och fru Jensen till deras första dans som gifta. Tale as old as time, true as it can be,
a little change.